Det går att landa utanför ringen också, I'm just saying. Yes. Det här kommer gå åt skogen. Micke, är du med eller? Ja. Ja, jag ska baka till Quarry. Ja, man måste checka läget först. Så är det ju. Man måste ha någon typ av sån, vad heter det? UAV. Du får vara en UAV. Okej, jag kommer där nu, eller vem det var som tog helikoptern, jag såg inte. Oj, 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 vad folk det är. Oj, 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 vad folk det är. Det här kommer gå åt skogen. Ja, fan, det ser ut som en jävla fyrverkerier där borta och ser. Ja, det är det också. Alla har röda fyrverkerier i arslet här. Ja, men det värsta är att det finns inte en jävla helikopter på vägen här. Man får väl skylla sig själv som sitter och sover, tänker jag. Äsch då. Du får göra det åt Robin, han får inte sova. Ja. Upp, upp, upp! Han står och skjuter på mig. Vad var det då? Vart var vägen? Vad fan, han är ju här ju! Jag tycker det låter så roligt att bara lyssna på och säga vad tror jag vägen? Fan, han är här ju! Jasså! Jag trodde jag skulle vänta på tunten i luckan. Vad gör du? Hjälp gubben nu. Vad gör du? Vad gör du? Vad fan är det här? What the fuck var det där? Ja, det var ju nog bland det roligaste jag sett. Ja, men turk! Jag ligger där och tittar på det. Jag bara, vad fan? Ja, men fan, turken står... Det enda jag ser, det är luckan och Robins helikopter. Turken säger till mig att jag ska hoppa. Då tror jag att jag ska hoppa till helikoptern. Att du ligger under mig och blöder, det är din jävla mensvärk. Det skiter jag fullständigt i. Ja, det är så. Det var det du gjorde med mig också. Det är bara sket i mig. Helikoptern. Vad fan gör han? Hoder! Benny, jag har sagt åt dig inte gå till... Kolla, du... Varför går du ifrån mig för då? Hold still, you're gonna be okay. Nu kommer jag, då blir allting bra. Vi kan ju för fan inte ens spela. Jag blir så förrevanden. Du vill ju inte bli revivad eftersom du kryper ifrån mig. I'm just saying. Vart är ni? Hör.